Gott folk, det är lördag. Snöra på danseskorna. Spill upp något gott, för nu börjar kvällsöppet från Turning Torso. 190 meter upp i Turning Torso. Där ser man ganska bra över Malmö stad. Här bor grannen med ett mål i Turning Torso. Där himlen är så blå, så himmels blå. Ja, hela himlen blå, så himmels blå. Tänk att få vara bara för en dag. Lite närmare han som bestämmer vart vi ska. Kubanibana, en strand så fin. Du hälar mig som den bästa medicin. Och Köpenhamn vid ett stilla Öresund. Man tappar nästan andan för en stund. 190 meter upp i Turning Torso. Ser man ganska bra över Malmö stad. Att du grannar med ett mål i Turning Torso. Ja, himlen är så blå, så himmels blå. Och hjärtligt välkommen till premiären av Kvällsöppet. Och som ni kanske förstår, vid det här laget så befinner vi oss 190 meter upp här på Turning Torso med underbara Öresundsbron i bakgrunden. Och jag och min kära kollega Kalle Lind har fått hedersuppdraget att snacka upp kvällens konsert med Danne Stråhed. Och det här är både försnacket och även eftersnacket kommer likna en liten blandning av Här i ditt liv och Nattsudd. Jag säger skål och hjärtligt välkommen till dig, Kalle Lind. Stort tack för detta, Cornelius Lundmark. Ja. Hur var det med två programmen jag pratade om, Här i ditt liv och Nattsudd? Det är något som ligger varmt om hjärtat. Ja, såklart. Allting som gick på tv på 80-talet ligger mig varmt om hjärtat. Nattsudd med Svante Grundberg och Björn Walde som växte upp här nere. Hans far var en av arkitekterna bakom Ribbers hus. Oj, oj, oj. Så det vet vi det. Lasse Holmqvist bodde ju borta på Friden, va? Så ja. Att det ser vi också härifrån. Ja, kanske inte just nu i bild, men du och jag ser det väldigt tydligt. Nej, precis, du och jag, vi är det. Det är det som är viktigt just nu. Ja. Och sen så, apropå tv-historia 80-talet, här nere har vi ju Solstolarna land. Det var ju här de sprang, Per och Ola, direktör Knegoff, Ulla Beller. Och för att inte prata om här landar väl också hon Samantha, i Samantha Fox med helikopter, va? Ja, det måste väl vara här nere, gissar jag. Ja. Jag minns det tydligt, tv-bilderna, men... Alltså det här är ju stort. Det är det. Men idag ska ju då Danne spela för oss, Danne Stråhed. Vad tycker du om Danne Stråhed? Jag tycker ju bra om Danne Stråhed. Ja, det hoppas han. Annars hade det blivit ett jäkligt jobbigt program. Det hade varit intressant om jag nu sa, du Danne Stråhed, den jäveln, det är det värsta jävla kräk jag vet. Nej, jag tycker bara om Danne Stråhed såklart. Men då kommer vi in lite i det här, Här i ditt liv, momentet av det här programmet. Vi har redan avhandlat Nattsudien och börjat skåla. Så då, Danne Stråhed uppväxt här på backarna i Kirseberg, Malmö. Och ja, där har jag också bott. Där har du gjort, men där bor du inte längre. Nej. Där är det många. Anita Ekberg är från trakten. Hasse Alfredsson föddes där. Tåström bodde där i flera år. Hade en lägenhet på Galaxgatan. Och sen ska vi prata om sådana som Lars-Inge Svartenbrandt. Och alla Svartenbrandt som har jag hängt på backarna också. Inte på anstalten nu. Ja, precis. Men den ligger onekligen på backarna. Så det är fint folk. Men om vi då börjar tillbaka i Dannes karriär, så fick han ju faktiskt i 16 års present av sin bror ett medlemskap i bandet The Chinox. Vad säger man om den 16-årsprocenten? Där har du Danne Stråhed där med en liten ros, va? Ja, ja. Och med hår, dock är jag att förglömma. Ja, just det. Mm. Men vad tycker du om den här stilen här? Men vem är brodern? Var han också med i bandet? Alltså, det är ju säkert många som vet. Ja, brodern var med, va? Jag tror att det är Bo. Måste jag ganska säker på. Han är med i bandet, så han är väl någon av de här pojkarna. Ja. Se där. Vi kan få för Danne kommer in här efteråt och ska få stå till svars. Ska han få peka ut sin bror? Ja, och vi ska få stå här och inte veta vem det var också. Nej. Ja, det gör vi. Men det här, The Chinox, åkte på naturligtvis folkparksturnéer, var förband ingen mindre än AC/DC 1976 när det begav sig. Vad säger du om det? Ja, det är stort. Även det här gamla bandet Jigs. Du vet, med Jota som gjorde Robert Romeo och Min Jojo och andra gamla hittar. Även de hade ju AC/DC som mellanakt när de spelade på Cortina. Även ett annat band här som ligger mig väldigt varmt om hjärtat, Carl Pedal, också AC/DC.
spelat med när det blev utskälld av Garpen. Det känns mer logiskt på något vis att Carl Pedal och ACDC delar scen. Ja. Alltså, vem blev utskälld av vem? Julius hade väl bokat både dem, jag tror det var Folkets Park i Malmö, hade bokat både Carl Pedal och ACDC. Då stod det något i stil med fy skäms Julius varför han bokade sådana mediokra rockare från Australien när vi hade så bra band här hemma vid. Ja, Carl Pedal svängde ju också. Men så in i helvete kan för all del. Men du, sen jag spelade både i Höllviken och i Stockholm tillsammans med ACDC på den tiden. Men sen gick han ju vidare, 1981 så gick han ju vidare till ett annat band som heter Änglabarn. Sista skriket där bland annat. Och där ser han ju väldigt ungdomlig ut. Det är oerhört mycket tidigt 80-tal. Ja. Så här såg det ut på så noise-plattor och så. Det är samma, precis samma de här koloreringarna. Ja. Och jag tror att det är Danne Stråhets syster faktiskt. Det. Eller hans frus syster till och med. Till och med. Ja, det kan han svara på själv. Änglabarn, är det något du har lyssnat på? Nej. Ska jag berätta för dig? Jag kan tänka mig. Änglabarn, förband till Queen. Ja, så han har träffat Freddie Mercury i Danne Stråhets. Och Brian May. Ja, förhoppningsvis måste jag väl säga. Om att han var sjuk just den dagen. Sen hände ju mycket. Sen ska jag säga, spela ett band som heter V6 under många, många år. Men han startade inte V6, utan du vet vem som startade V6. Det är en lucka i min allmänna. Ja, det borde kunnat, för det är nästan värt ett helt avsnitt i Snedtänk. Det var ju den gamla folkparkslegenden Ulrich Wittmann som först startade Kvintett med Ulrich Wittmann, sen en Hammond-sextett med Ulrich Wittmann och sen blev det Elektro-sextett med Ulrich Wittmann och sen kom de på V6 just. Sen blev Ulrich utköpt av Git Elving som säkert är släkt med Ulf på något sätt. Vi hoppas det. Vi hoppas verkligen på det. Utköpt och sen efter det så köpte ett gäng ungdomar från Usby namnet V6 av Git. Och det var de här ungdomarna, Gorkan, Kiki och så vidare. Ja. Miss Decibel, jag gissar att Lasse Holm också var med på något sätt. Ja, precis. De var väl med i Schlager-SM. När kan det ha varit då? 78? Ja, något sånt. De slog ju igenom nygammalt 77. Samma år som Carl Pedal också slog igenom. Men just inte nygammalt, men ja. Kommer du ihåg nygammalt, Kalle? Det gör det såklart. Ja, det är klart jag minns nygammalt med Bosse Larsson. Ja. Ja, ah, det var tid och det. Bröderna Lindqvist som husband. Ja, och här är också på den här plattan är ju en av mina favoriter. Nu är det inte någon som har skrivit med jordlarkärlek, med Siv, vet du, Cowboy Jordelsång. Mm. Blir man inte glad av den låten så säkert. Jag ser att det är Åke Strömmer som har gjort den svenska texten. Ja. Han är ju mest känd som en av de mest snabbtungade sportkommentatorerna. Mm. Han hade även frågesportprogrammet Minnesmästarna på 80-talet. Yeah. Men han skrev också väldigt många slagomelodier. Bland annat den här Susanna i badet. Om han som sitter och fluktar på sin grannfru när hon badar. Yeah. Ja. Allt det här är bra. Jag glömde under själva Ulrich Wittmanns tid och V6. Vet ni vem som var inspelningsledare? Det var den här mannen. Tore Skogman. Är det sant? Men den klassiska scoutminen där. Vad glad jag blir. Alltså Tore Skogman, han är ju stimmad. Så, för... Det här är bra, allt det här är bra. Allt det här är bra. Alltså Tore Skogman är liksom registrerad på Stim för att ha skrivit över 1200 låtar. Ja. Och han framförde dem själv och han åkte runt och han har gjort hur mycket som helst. Men han alltså också vara inspelningsledare. Ja, han var inspelningsledare. Han visste att fylla sitt liv. Ja, mycket bra. Och här står han ju lagar mat också. Kalle Johansson, den gamla slaglängaren. Ja, den har han skrivit text i. Kalle Johansson. Han är släkt med Nisse Pettersson. Nisse Pettersson. Och så jag är ingen Cartwright. Ja, då är den här från tidigt 60-tal. Ja. För att han var väldigt snabb. 62 är den inspelade. Ja. Då gick bröderna Cartwright, alltså Bonanza på TV. Ja. Då var han väldigt snabb att, okej, det skriver jag en låt om. Ja, men sen måste vi hoppa in. För 1983 så hoppar ju Danne Stråhed in i det här bandet. Och då väljer de att flytta sig på Nyhamn. Mm. Bar, dans, musik. Ja. Det är det jag väntar på. Det här ser man att 80-talet verkligen är på väg in. Älskar också Lena Paulsson här som har knutit en liten rosett kring hatten så den inte ska blåsa bort. Alltså jag vill säga att det blåste nog i Nyhamn den dagen. Och Danne Stråhed, trevlig färgkombination där också måste jag säga. Mm. Mm. Och sen går vidare, V6 också, många sånger förutom Kiki, Lena, Paula Pensäter, förlåt, Perrelli eller Nilsson på den tiden. Hette det, och säkert många. Har vi Dansa i månens sken, här dansar han med Lena Paulsson också. Danne. Börjar håret lite försvinna va? Mm. Alltså jag ska inte hålla på att kommentera andra människors hårbrist. Men ja, det är lite mindre hår.
Det var också här när man vikte upp både kavaj och skjorta. Mm, nu pratar vi 80-tal. Det är verkligen 80-tal. Det här, allt det här är bra. Vad har du för V6-favorit du gillar? Jag kan inte säga det. Det ger mig några typer. Ja, Miss Decibel bland annat. Ja, men är det... Det får vi fråga Danna om också. Är det som en V6-låt eller är det en Lasse Holm-låt? Alltså, gjorde V6 den i Slagresen? Alltså. Ja, det gjorde de. Ah, ja. Och dessutom så döpte de ju en hel platta till just Miss Decibel. Men det var i en tid och väldigt många band. Var det en bra låt så kom det ofta 50 band på en gång och anmälde sig. Men det är mycket intressant för de är också på folkpark runt och turnerar överallt. Och Danna har varit med och slått ett folkparksrekord. Kalle Pedal slog många. Men den här mannen hade ju flest i Sverige. Gösta Snuddas Nordgren, som var alltså son till en fisk- och kondomhandlare. Därav namnet Snuddas. Vad du säger om Snuddas? Jag kan prata länge och väl om Snuddas. Han fick ju ett oväntat genombrott. Han var ju bandyspelare i Bollnäs och fick vara med i Lennart Hylands radioprogram Karusellen, tror i januari 1952. Och han var liksom känd som en lite försagd hälsinge... Alltså bandyspelare. Så, ja, men du kan sjunga en liten trudelutt. Och då sjöng han då den här flotta kärlek. Hade Rian, hade Ra. Han sjöng dock inte refrängen Hade Rian, hade Ra. För den hade Hyland sagt att den är för snuskig. Där gick han för långt. Ja, hade Rian, hade Ra. Det förstår alla vad det betyder. Ja. Trots att han inte ens sjöng den refrängen så blev den som fruktansvärd succé. Jag tror inte det går att jämföra med någon annan i svensk historia än möjligtvis Carola, slagare SM 83. Hon tog ju sig många folkbandsrekorden också. Ja, precis. Men just det här med att bli stjärna över natt, efter den dagen så visste alla i landet vem han var. Och sen samma sommar gjorde han en turné med upp till som 4 folkparker om dagen. Ja, och då är det ju väldigt stort att just Danne Stråhed har knyckt några av Snuddas folkparksrekord. Ja, det är stort. Ja, det ska vi också prata mer om sen. Men han har inte bara gjort musik, Danne, han har ju även gjort revyer och krogshower. Och jag tycker framförallt en i världen nämnas som gick på Nöjesteatern som heter just Turning Tossi. Ihop med Adde Malmberg. Ihop med Adde, och det är också därifrån de skrev Cykeln är nyckeln, som jag verkligen hoppas att vi får höra ikväll. Ja, den har jag hört honom framföra i en Arlövsrevy också. Ja. Yeah. Sen ska vi inte glömma att Danny också har gjort en film. Ja, Blödaren. Av Hans Hattvig som grundade tidningen Okej, tidningen En Ding Ding Värld och tidningen Veckans Ny. Det är bara bra tidningar. Och som också gjort filmen Gröna gubbar från Yr som spelades in på Skara Sommarland. Och vem var med i den då? För det har inte jag sett den. Ja, Carl Billqvist var med. Och skrek med Ulla Billqvist. Ja, precis. Det. Ulla Billqvist blev väl hans faster. Ja. Det blev säkert, jag har ingen som helst aning. Det var Fritjof Billqvist, som brukar spela för Furie Revers i gamla 91-filmen. Ja, hur mycket jag älskar att stå och prata, och vi ska fortsätta stå och prata, för nu kommer det bli konsert. Sen kommer vi in här igen, och sen kommer, efter vi har varit här, så kommer vi också stå och spela och sjunga affär. Men sen blir det också en liten överraskning på slutet. Men nu ska ni få följa med mig, för nu är det dags för en världspremiär här på Turning Torso. Så om jag älskade kameraman kan följa med här, och nu blir det problem med ljuset, och då har jag full koll på. Så går jag, så ska Danne och Dynamo vara redo att spela för oss. För nu är det världspremiär på Kvällsöppet. Och första gången vi har en sån här fin liveorkester här uppe. Så häng med er. Så mina damer och herrar, jag ger er Danne Stråhed och Dynamo. Framtiden så vacker. Och en liten
kyssen på min kind. Timglaset rinna. En liten stund såg jag dagen gå mot kväll. Och en liten stund såg jag nätterna försvinna. Och en liten stund fick jag ordentligt sagt farväl. Ska vi ha en liten stund när vi ska spela och sjunga och ha det trevligt, tänkte vi så här i karantänstider. Så sitter vi ner och har det bra. Hoppas ni sitter bra också där hemma. Vi ska ta med ut på landet, tänkte vi. Yeah. Vi sticker ut på landet, ska du hänga med? Vi drar ut på landet, ska du hänga med? Då får du komma ut och andas luft som är ren. Jag drar iväg till blommor och till vin. Vi drar långt bort där vattnet smakar vin. Vi kan hoppa i sjön och dricka när vi vill. Oh yeah! Karina prylar, vi sticker nu idag. Exakt var vi ska åka, det vet inte jag. Men vi ska ha flyg till USA. Men jag vet en närmare plats där jag alltid mår bra. Så sluta och grubbla, häng läpp och ha bry. Häng med ut på landet, där blir varenda som blir. Vi kommer vidare, exakt vad vi ska.
ska åka, det vet inte jag, men vi ska ha flyg till USA. Och jag vet en närmare plats där jag alltid mår bra. Så sluta och grubbla, häng läpp och ha bröd. Häng med ut på landet, där blir varenda som nöjd. På landet. Nu tänkte vi skulle fortsätta med en sång som vi har spelat in som heter 13 rätt. Det handlar om att vinna pengar. Victor ska byta en gitarr bara. Are you ready? Yeah. Gossen som är flott och pang. Livet ska vara lätt. Tippa 13 rätt. Har du bara lite cash är det lätt. Och var fräck. Livet ska vara lätt. Tippa 13 rätt. Har du bara lite cash är det lätt. Och var fräck. Yeah. Jag solar pannan min och blir brun och fin. Dricker dyrt och ut var en dream. Som har klass och stil. Har en snygg figur, gillar fin kultur, aldrig ledsen eller sur. Jag saknar allt förstånd, vad ska jag med sånt? Här är gossen som är född med tur. Livet ska vara lätt. Tiden här har du bara lånat. Låna allt vad du kan. Livet ska vara lätt. Tippa 13 rätt. Har du bara lite cash är det lätt. Och var fräck. Livet ska vara lätt. Tippa 13 rätt. Har du bara lite cash är det lätt. Och var fräck. Livet ska vara lätt. Har du bara lite cash är det lätt. Och var fräck. Livet ska vara lätt. Tippa 13 rätt. Åh, oh, det var nära att tappa texten där. Eww, halledag, vad jag är glad idag. Yeah. Tralalala, det är precis som det ska vara. Oh yeah, eww, halledag, vad jag är glad idag. Yeah. Tralalala, det är precis som det ska vara. Skål på er hemma i soffan. Jag vet inte vilken kamera jag ska glo i, men hoppas ni har det gott. Vi ska fortsätta med en surrealistisk text faktiskt. När jag var en liten grabb så satt jag och lyssnade på gubbarna när de tog en kaffejök. Min far, han stack till sjöss när han var 15 år. Så det, och han berättade hur det var när de kom med båten upp för Themsen.
En ganska surrealistisk berättelse om ska ni få ta del av. På en tur ner för tänsen, men skippar utan längtan. Två små kvinnor i en nymålad båt, som en spelman i minen på väg mot Kentucky. Och månen var blå över London Bridge. Och regnet föll i floder i något Piccadilly Circus. Och guiden var en joker ifrån hamnen i Kalil. Och gossen som var hemlös sjöng en country a cappella. Och den vise mannen från öst, han var mörkerrädd. Och jag minns än den milda vind som vaggade i palmen, när vi båda stod kind mot kind och hörde nattens psalmer. Och floden den flyter, floden den driver. Månen var blå över London Bridge. All right. När vi båda stod kind mot kind och hörde nattens psalmer. Och floden den flyter, floden den driver. Och månen var blå över London Bridge. Och regnet föll i floder i något Piccadilly Circus. Och guiden var en joker ifrån hamnen i Kalil. Och natten spum och kalla på de mörka senoritas. Och månen var blå över London Bridge. Och jag minns än den milda vind som vaggade i palmen, när vi båda stod kind mot kind och hörde nattens psalmer. Och flyter, floden den driver. Månen var blå över London Bridge. Jag sa månen var blå över London Bridge. Yeah. Det är en sång vi också har gjort, ja. Att det ordnar sig. Och jag mår bra, för jag lever ju idag. Och jag är både hel och ren och kan stå på egna ben. Och jag har en enkel sång som jag sjunger varje gång som min värld är för trång. Och det håll käften och var glad, för det ordnar sig. Visst gör det dig. Så kom igen och lys för mig, lys för mig, lys för mig idag. Yeah. Det ordnar sig. Oh yeah. För vi har det så bra, men vi gnäller varje dag. Det är alltid något som är fel. När man spelar det för roll, ta och skaffa dig en sång som du sjunger varje.
varje gång som din värld är för trång. Och det ordnar sig, och jävligt gör det dig. Har du bara hälsan kvar, håll käften och var glad. För det ordnar sig, och jävligt gör det dig. Så kom igen och lys för mig. Ja, då blir allting så lätt och fett på alla sätt. Ta och skaffa dig en sång som du sjunger varje gång som din värld är för trång. Och det ångar sig, och jävligt gör det dig. Har du bara hälsan kvar, håll käften och var glad. Berättelse. Jag hoppas ni tålar den, för där är både magdans och ja, nästan mord också. Singoalla heter den. Har du sett min singoalla? Han är grannaste som fanns, och han magdansös utav sin kissarnas släkte. Hon hade ögon som var svarta, som en trollskärs dunkla ut. Hon hade lockat många utav ren och äkta silke, och hon kunde dansa en magisk dans. Hon fick mig som i trans. Hon kunde få en man vad helst hon ville, men hon öppnade sitt hjärta och sin rus, den gav hon mig. Sa jag, ge dig all min kärlek, unge man. Ja, hon sa, jag ge dig all min kärlek, unge man. Och jag följde min kinona över vida världen kring, och fick uppleva även sånt man inte borde. Och hennes farbror hette Jack, han var en hövding med talang. Och han lärde mig sitt nummer, den fakiren. Och hon kunde dansa en magisk dans, och hon fick mig som i trans. Hon kunde få en man vad helst hon ville, men hon öppnade sitt hjärta och sin rus, den gav åt mig. Och sa jag, ger dig all min kärlek, unge man. Ja, hon sa, jag ger dig all min kärlek. Kärleken blev en vonda på en marknad i Champagne, när jag fann henne ge sin blomma åt en annan man. Då var jag rast och flink med kniven som jag högg i hennes barm, och samma väg gick hugget i en man från Amsterdam. För hon kunde dansa en magisk dans, och hon fick han som i trans. Ja, hon kunde få en man vad helst hon ville. Ta och döm om min bestörtning när hon rosen gav en an. Och sa jag, ger dig all min kärlek, unge man. Ja, därför svinner många livet i Champagne. Oh yeah.
som ett fanns. Hon kunde få en man vad helst hon ville. Så ta och döm om min bestörtning när hon rosen gav en an. Och sa jag ger dig all min kärlek unge man. Ja därför slimmar många livet i champagne. Vi ska ha en liten tröstevisa nu, tänkte vi. En tröstebit. Alla behöver vi en tröstebit ibland. Ibland räcker det med en liten korvabit. Men en tröstebit behöver vi. Vi ska ha en tröstebit som heter Lillebror. Från öst. Och mörkret breder ut sig, där ute är det höst. Då låter det i vinden en sång från trädens guld. När ängens dag den glimmar som pärlor från i en blund. Ja då vill jag ge dig honung och värma dig en stund. När aftonstjärnan lyser klar från din mun. Så dansa lillebror, kom för mig lillebror. Ta mig till landet där sångerna bor. Och håll mig lillebror, håll fast vid allt du tror. Där innerst inne, där är människan gud. Bara byta lite instrument, tänkte vi. Jag ska nämligen spela dragspel. Ni kan passa på att ta en skål. Tänker i alla fall jag göra. Skål på er. Alla som sitter där hemma, har det bra. Vi ska fortsätta med en vals.
en vals som heter En liten fågel. Skål. Any more boys? Det finns en fröjd i varje fröjd, i varje liv, i varje skörd. Det står ett jäck från fågelsträck som säger allt ska falla väck. Det finns en klang i lövermalm som säger allt ska bli till damm. Som nattens ro ska allt bli glömt, av denna lag är alla dömd. Men om du ser en liten fågel som flyger långt på trötta vingar, så plocka den ner med dina händer. Och kanske sjunger den en sång om himmelriken och fjärran land, om sjöstrand, om vindens väg, om trygga hamn och farbar led. Som flyger lågt på trötta vingar, så plocka den ner med dina händer. Om du ser en liten fågel som flyger lågt på trötta vingar, så plocka den ner med dina händer. Och kanske sjunger en sång om himmelriket, vindens väg, om trygga hamn och farbar led. Tänkte vi att vi skulle fortsätta med en sång som ja, den har följt mig med hela livet faktiskt. Det var, min farmor brukade sjunga när vi sjöng den alla, när det var fest och i många tillfällen i släkten. Och sen när jag blev vuxen så spelade jag in den, och då kom den etta på Svensktoppen till allas glädje. Långt bort i skogen. Långt bortom skogen står säden mogen och vassa lia den majad har. Långt bortom skogen, ja, där fanns det någon som kallade mig för sin kär vän. Ej hade jag pengar, ej guds och inga, men till min hemgift jag ändå var. Ett troget hjärta i fröjd och smärta, och
midnattssolen blev det dans på logen bland berg och troll. Långt bortom skogen, ja, där fanns det många som kallade mig för sin kär vän. Och jag sjöng för pengar på Guds och ängar och alv och änglar. I skogen var, där fanns mitt hjärta i fröjd och smärta. Musik och trolldom, det blev en vild charmör. Där fanns det nogen som kallar mig för sin kära vän. Och nu har jag pengar och Guds och ängar. Men var finns hemgiften som jag bar? Ett troget hjärta i fröjd och smärta och så ett strålande glatt humör. Vi ska fortsätta med en sång som heter Gyllene morgon. Det är det vi önskar oss, Gyllene morgon. Thank you.
himmelen. Ja, min himmel är full av regn. Meningen ni skulle sjunga där alltså. Skål! Ja, som ni märker så ändrar vi instrument här. Skål på hela himlen. Eller var ni nu befinner er. Tänkte vi skulle spela en liten blues. Som handlar om att det finns egentligen ingen som känner dig när du är nere och låg. Vi ska hitta ett plektrum. Thank you.
a millionaire. Bränd alla pengar utan besvär. Bjöd mina vänner på vin och champagne till alla damerna i min fan. Sen sjönk jag så bottenlågt. Inga pengar och ingenstans att gå. Om jag bara hade tagit en spänn, då skulle jag hålla så hårt i den. För det finns ingen som känner dig när du är nere och låg. Tom med din ficka, det är mörker och dimma. Och goa vänner, ja det har du inga. Visst är det märkligt, men det är bara så, yeah. Ingen känner dig. Det finns ingen som vet hur du känner dig. Ingen känner dig när du hemskt. Så kan det vara. Man känner sig kanske så då. Jag har varit med om att känna sig åtminstone. Nu ska vi sjunga där hemma, bara så ni vet, här kommer den. Jag faller lätt som en plätt sett. Och en tös från Helsingborg, jo och drömmar om, yeah. Ystad tösernas uttal är det grannaste jag vet. När hon pratar så kan jag sitta och lyssna i all oändlighet. När en flicka talar skånska, språk som jag förstår, yeah. Då känns det lite extra hur mitt hjärta slår. Stockholmskan är vacker, göteborgskan hon har sin charm. Men när en flicka talar skånska, då är det något som gör mig så. Tösornas snack, det är ju så klingande och rent. När en flicka talar skånska, yeah. Språk som jag förstår, yeah. Då känns det lite
hjärta slå. Stockholmskan är vacker, göteborgskan har var sin charm. Men när en flicka talar skånska, då är det något som gör mig så varm. I Landskrona och Eslöv, har ni varit med om den här känslan en gång? Man är på, har ni varit på dans? Varit ute på dansen och spanat in en doffsing? Spanat in en snygg tjej kanske? Man märker att kontakten finns där, men ja, får inte till det riktigt ändå. Vågar kanske inte gå fram eller så. Så har jag en sång som heter Du får inte gå. Eller Sista dansen, vilket man vill. Du får, det är vi har börjat. Du får inte gå, du får inte gå härifrån. Jag står och kikar och jag hoppas du förstår. Den sista dansen, ja den vill jag ha med dig. Jag vill inte gå hem alena och lägga mig. Jag står och kikar, men du ser en annan väg. Vi känner lika, ändå går vi var för sig. Det blir aldrig tveka, vad väntar vi på? Du får inte gå, du får inte gå härifrån. Jag står och kikar och jag hoppas du förstår. Den sista dansen, ja den vill jag ha med dig. Jag vill inte gå hem helt alena och lägga mig. Jag vill inte vänta, därför går jag fram till dig. Bjuder dig i dansen, för jag vill vara i lag med dig. Vill ha det för mig själv, alena, så säg inte nej. Du får inte gå, du får inte gå härifrån. Jag står och kikar och jag hoppas du förstår. Den sista dansen, ja, den vill jag ha med dig. Jag vill inte gå hem helt alena och lägga mig. Du får inte gå, du får inte gå härifrån. Jag står och kikar och jag hoppas du förstår. Den sista dansen, ja, den vill jag ha med dig. Jag vill inte gå hem helt alena och lägga mig.
Ja. Vi får stå upp lite nu. Ja, nu får ni upp och rocka. Nu ska vi ta er på en tågresa från Simrishamn ut i vida världen. Sången tillägnar jag min mitt barnbarn Aiden, och nästa är till Adele.
hoppar som en fotbyke i rondellen. Jag ska ner och doppa mig på ribban ikväll. Cykeln är nyckeln till friheten. Cykeln är nyckeln till jag. Cykeln är viktig, det är regeln. Cykeln är nyckeln till jag. Cykeln är viktig, det är regeln. Cykeln är nyckeln till jag. Danne Stråhed och Dynamos orkester, va? Vilken jäkla grej! Jag glömde att presentera pågarna, det måste jag göra genast. Jag tycker det är omedelbart. Här på bas har ni sitt handtals. Ja, han har fjällat, tror jag. Johannes Hansson spelar bas. Ge henne en stor applåd i soffan där hemma. På gitarr har vi han som börjar som en glimt i sin faders öga, Viktor Stråhed. På piano har vi Magnus Rosengren. Trummor har vi Marcus Sjögren. Gräset, va? Gräset kallas han för. Nu är det så, nu ska du häkta på dig den här dansstråhen. Ja. Sen ska du in i baren och sitta med oss. Och sen kommer vi tillbaka alldeles strax. För här kommer gästartist i form av Pandana Panda. Och då ska det bli riktigt ännu mer skånsk underhållning. Men nu är du värd lite paus, en liten pilsner. Wow. Och du har många frågor att svara på gällande både Queen och AC/DC och allt annat. Så vi ses i baren ungefär 7-8 sekunder. Hej! Hej, Medi. Jag kommer. Så, Kalle, nu kan jag börja snacka. Jag står och tittar på Visex Miss Decibel. Ja. Det är lite orättvist, för det här är ju då en platta från tiden innan Danne började spela med. Ja. Men det var ju en rolig tid när man kunde blanda engelska och svenska låtar, original och covers, precis hur man ville. Det var ingen. Nu kommer han, Dan Stråhed. Det är skitbra. Det jag ställer i mitten där ska du få en pilsner, eller? Det var bra, eller? Det var mycket, mycket bra. Jag tänkte, det var okay. jag tänkte vi ber Kalle recensera konserten. Ja, det var väl alldeles utmärkt. Jag har inga invändningar. Ja, det var. Jag är svag för den här cykeln i nyckeln. Visst har jag sett dig framför den i Arlövsrevyn? Ja, det har ni gjort. Ja. Jag har sett dig framför den överallt, känns som det. Ja. Men den skrevs ju till Törning Tossi. Skrevs till ett nummer som jag gjorde när jag kom in på motorcykel. En övervintrad knutte. Men, hur ser du övervintrad knutte? Ja, du vet. Jättestor mage och inget hår, men en stor hästasvans där bak. Och han tyckte att man kunde ha allt på motorcykeln. Man kunde ha blomlådor, man kunde ha mikrougn. Men då fanns bara refrängen. Vi bara lirade refrängen. Ja. Kan man få ett glas till den? Ja, vilken tur att vi är i en bar helt fylld av glas. Men det är så här, hur kändes det nu att stå och lira högt, ett högst upp på Tony Torso, två utan publik? Ja, det var ju mycket knepigt. Ja. Ja, för man, när man har publik då tänker man inte, man bara spelar. Man är i alltihopa. Men när man inte har publik då sitter man och tänker på hur man spelar och hur man... Man blir medveten om sig själv på något sätt. Ja, jag vet inte om du är medveten. På ett dåligt sätt? Nej, ja, så man får... Det är ett flow. Mm. Man ska bara vara i. Mm. Och det är svårare när man inte har en publik. Men jag kan berätta, jag och Kalle Lind har lite följt flödet här på live. Skål, för fan! Ja. Som han sa, jag stänger en gång i tiden. Skål!
Hoppas ni har det trevligt. Som vi. Jo, med publik har du haft, Danne. Det kan vi lova. De har tittat dig både i Husie, har vi sett. Oh, Arboga. Arboga, Ystad naturligtvis. Så, jag vet inte, jag såg ingen från Eslöv, Kalle, när jag skannade. Jag ber om ursäkt och hela Eslövs kommun svänger. Men de tar längre tid i Eslöv. Är det så? Du, jag och Kalle stod här. Vi gick igenom ditt liv här innan, musikaliskt. Jag vet ju då att du har både träffat Queen och Freddie Mercury och även AC/DC. Kan du berätta lite kort om de mötena? Ja, det var ju häftiga möten. Men AC/DC träffade du innan de hade breakat i Sverige? Ja, de var ju inte, det var ingen enda som visste vem de var. Så kom, där fanns på den tiden fanns ett produktionsbolag i Stockholm. Nu heter de Live Nation, tror jag, eller vad de heter, jag vet inte. Men då hette det Ema Tales då. Och de hade ju liksom alla artister tog in. Och vi var även bokade där igenom. Och alltid på folkparken och då lirade man. Och så var det ju någonting i mitten som skulle framträda. Sweet Searchers, alla de engelska band och så. Och då kom han, Bosse Bus hette han. Det var ju deras, Bosse Norlinga var deras turnéledare. Var det samma Bosse Bus som vi kom Så sa han. Ja, grabbar, ett band som ska lira här ikväll med er. Alltså, de är, ja, alltså det, ni har inte hört något tidigare sånt här, sa han. De lägger ut en ljudmatta på 120 decibel bara. Alltså. Bara kör på, alltså. Ja, jag tänkte, vad ska med dig för något? Sen så kom, det var på eftermiddagen, alltså, packade de upp. Sen kom killarna. Och de såg ju helt lysfarliga ut. På den tiden var inte folk så tatuerade som de är. Idag. Nej, men det var ju Bon Scott var bra tatuerad. Inga tänder i munnen. Då. Tack vare ber. Men bara smila och skratta och vara glada hela tiden. Och jag var helt igenröget ute i omklädningsrummet. Men det är jättetrevliga boys var det. Och sen när de kom ut och började spela. Då försvann alla människor. De stack ut och de blev rädda för dem. Men fattar jag rätt, ni spelar först, sen kommer de in som en mellanakt och sen spelar ni igen. Och ni spelar ju då dansmusik, så att det blir ju en jävla konstig krock. Ja, det var Kina också då. På den tiden var det så att på den tiden då, alltså den hårda rocken, den hade inte kommit, vi visste inte vad det var. Nej. Så kommer de som en meteorit som slår ner mitt i verkligheten, bara brown, kör loss. De hade ju ingen dålig show, alltså. Den var ju knallhård. Ja. Men du snackade om Bon Scott där pausen. Så ja, han var jättetrevlig, den killen. Han sa när vi kom till Stockholm. Sen... Ja, för först var det nere här. Från Höllviken till Stockholm. Sen spelade vi på Malmö i Stockholm. Så sa han, hey Danny, you go out and play. They don't want to hear us. Mm. Han tyckte ni kan spela istället för de vill inte lyssna på oss. Nej, han insåg det att... Mm. De var på fel ställe. Ja. Men sen kom de med tillbaka och spelade med Carl Pedal där. Jag hade med Carl Pedal, men efter Carl Pedal. I parken. De vågade gå på en sån turné till. Jag var på det giget. Ja. Men det var samma vända de var här då? Alltså, nej, för detta var Carl Pedal var 72. Ja, okej. Okay. Så de kom tillbaka. Ja. Jag tror inte det var samma. Sen kom de tillbaka några år senare, men då hade de ju breakat och blivit ett stort band. Precis. Och då fotograferade jag Hans Hattvig, de som bildade tidningen Okej. Och så. Ja. Där finns ju roliga bilder där. Där de poserar med olika fontäner och så. Men då, du också, känner också Hans Hattvig. Ja. För vi tog upp din lilla skådespelarkarriär här innan. Excentrisk tysk. Ja. Men det, vi pratade lite om din skådespelarkarriär här. Vad hände med det? Vad hände med det? Jag säger rätt filmmässigt. Ja, de ville nominera mig till en Oscar. Men jag sa, sakta i backen. Ja, vi tar det lite. Men därmed så har du fått Johnny Bode. Ja, vad fick du det för? Och jag har fått Houdini-stipendiatet hos. Vad fick du Johnny Bode för dem? Ja, varför? Det vet jag inte. Men så här, det finns två olika Johnny Bode-pris. Ett som ges till skånska kompositörer. Och jag gissar att det är det du har fått. Ja, och sen det som tas med om de delarna. Sen finns det ett stipendium som ges till folk som har levt Johnny Bode-liv. Och det har du förhoppningsvis inte fått. Nej. För det här intervjun är mycket roligare. Jag hade skrivit en låten som heter Vi bygger en bro. Ja. Då fick jag det. Med all rätt. Vallor var på att bygga den bron. Ja, alltså, det var den bron. Den är för god. Vilket trevligt ställe vi har på det. Men du, och sen även Freddie Mercury. Hur var ditt möte med honom?
Ja, det var också märkligt. Det var, jag mötte inte honom så mycket, men vi kom till Johannes Åh i Stockholm. Och vi skulle ha soundcheck. Och de höll på med soundcheck. Visste du vem Queen var då? Ja, jag kunde alla deras. Jag har kört dem avet och rätt. När är detta? 80, 81? 82. 82. De hade precis släppt den plattan som hette Flash. Den Flash Gordon. Ja, just det. Soundtracket till filmen. Ja. Och då kom vi in och då stod bandet på scenen och soundcheckade. Så stod det en snubbe och bara pep lite i micken med en trenchcoat ända ner till marken. Och en basker neddragen över huvudet och tänderna stod rakt ut, tänkte jag. En liten grå figur, tänkte jag. Är det han? Mm. Ja, och sen försvann han ut. Och sen när vi hade spelat vårt så stod jag kvar inne bak scenen. Där monitormixaren stod, för jag ville se. Jag ville uppleva det på scenen, liksom i sidan. Och då hade de en sån här typ en bygghiss med svarta gardiner runt och han gjorde quick change och sånt. Va? Så kom han upp när de började med den flasha och lamporna flög omkring. Och sen kom han in på scenen. Den snubben som kommer ut därifrån draperierna utan någonting på överkroppen och slickat hår och boom, han var tre gånger så stor som den andra snubben hade sett innan på den. Men det viktiga är att stod han och soundcheckade en trenchcoat. Han ville vara Freddy jag känner. Det var liksom vardags-Freddy som soundcheckade. Yeah. Sen var det artist-Freddy som gjorde någonting. Ja, men det som var utmärkande, det var just det här att alltså vilken karisma. När han släppte loss den, då var han ju helt annan approach, som det heter. Och det var 82, var det med Visex då eller var det med Änglabarn? Men det säger jag går vidare till Visex. Gurkan ringde jag till igår och snackade om trummisen och att enligt dig har varit med hela vägen. Han är väl den som har varit med längst. Hela livet. Men visst är han den som har varit med längst till Visex? Ja, det är det. Det är utan tvekan. Jag ringde och snackade med honom i alla fall och bad först om LP-skivorna för jag hittade bara en hemma. Men han sa att det får gå till Naturhistoriska museet. Ja. Det han sa. Men däremot bad jag om lite anekdoter om dig, Danne. Men det jag sa, likt Carl Pedal, är du en jävel på att komma på namn på folk. Och hans favorit var att du kallar någon, att den människan såg ut som en disktrasa i huvudet. Ja. Och det, han tyckte att du var en jävel på att hitta bra epitet på folk. Ja. Ja. Så det får du ta till dig. Och sen passar jag på att läsa igenom här. Och så vi tittar i konvolutet här innan du kom med det då, till Miss Decibel. Det var en litet personporträtt här på folk där, vad de dricker och äter. Har vi Kiki Danielsson som äter filé mignon bland annat. Men här ser man det tydligt. Kiki Danielsson, vad dricker du helst? Mjölk. Mats, vad dricker du helst? Mjölk. Lasse, vad dricker du helst? Mjölk. Tommy, vad dricker du helst? Mjölk. Sen äter han koldorm i och för sig. Jerko, vad dricker du helst? Lättad. Och sen Tommy, vad dricker du? Mjölk. Och det unga man, stämmer detta här? Alltså, folk är hycklar. Alltså, är det så? Eller så ändrades den här dansträverket med bandet. Men vad var det? Försökte man lansera Visex som någon? Det är så här, ren vitkläder. De skulle sälja mjölk. De skulle sälja mjölk. Men du, vad trevligt. Och sen har du också varit med och slagit ett folkparksrekord från Snuddas. Ja, det har jag. Ja, var var detta? I Stugun. Var fan ligger det? Uppe i Jämtland. Ja. Det låter som vi är i norra Sverige. Men ni drog alltså fler människor än Västmanlands hade gjort. Jag tror det var mer än ett ställe med Kinox. Vi hade en enorm marknad uppe i Norrland, säkert. Vi var så populära där uppe, så vi var bara där uppe. Mm. Jag har varit så mycket i Norrland så jag blev lappsjuk. Ja. Men hur kommer det sig? Varför tror ni att ni slog igenom just där? Ja, men titta här. Titta. Titta, unge pågar. Ja, men de när vi så kom upp där tänkte alla tusarna, det var bara Helle Hansson pågar där uppe. Ja, jag förstår. Ja. Med gummistövlar så kommer dessa. Vem av dem är din bror? Ja, han är inte med här, han har hunnit slut. Så han gav dig 16-spårsprocent, sen stack han. Ja, stack. Ja. Ja, det fick väl att komma ihåg lite, kan han var lojal mot sin familj. Ja. Det är ju bra att någon är det.
Ja, men det måste jag säga. Det är du också. Du har ju med din påg nu i bandet också. Ja. Band. Ja. Men sen även i Norrland, du har också hängt ner med Kallehamn. Det är också stor där uppe med skånska ju. Och Kalle har också varit ute och snurrat med. Ja. Det är värre än för andra. Ja, till och med skrivit. Jag har fått ett bitterna stöd. Till och med Kalle där som man vet. Som man vet att det var Kalle. Men vi ska snart, jag ska berätta för att Bert Karlsson har varit involverad mycket med Marianne i stora delar av din karriär. Vi spelar in många plattor. Kan du berätta något lite om Bert? Det kan jag. Jag trodde nästan det. Jag är idel öra. Nu tar jag chips för det här. Det är så jävla lördagsunderhållning. Jag vet inte med sannolikhet, men jag tror att vi är de enda som har lyckats blåsa Bert. Annars har han blåst alla. Men vi hade ett löpande kontrakt med Bert. Med Visex. Och vi var trötta på att spela in där i Skara. Det var liksom det var som att var i karantän när man var där, tyckte vi. Det var innan sommarlandet dessutom. Ja, och så ville vi, och du vet du, man hade ju alltså en, ja, skivkontrakten var inte bra. Nej, jag tror det. Och det var ett löpande kontrakt vi hade som var gammalt, många, många år gammalt. Och vi satt på natten, så vi ville därifrån. Vi ville spela in, vi ville åka till Danmark, spela in och så. Jag har en ny skivdel så vi kunde tjäna lite pengar. Så satt vi där så sa vi, fan ska vi göra? Vi har ju ett kontrakt men det är ju löpande. Så sa Mats då, en snubbe, sa jag vet var det kontraktet är någonstans. Jaja. Och vi satt vägg i vägg med kontoret. Så när gurkarna hade fått ett par byr extra så... Lättare stod det i kompletet. Ja, såklart. Så skruvar vi ner gångjärnen på den dörren, för det var löst ju. Och så smög vi in och så tog vi kontraktet. Sen så skruvar vi på den igen. Så gick vi oss en dag efter och gick vi in och sa bara, så nu spelar vi inte in fler plattor här. Så han, ja det gör ni visst, ja, vi har kontrakt på det. Så sa han, nej då har vi inte det. Ett gammalt kontrakt, det har gått ut för länge sedan. Bullen, skrek han, det var hans högra hand. Så... ja, de letade ju så de var lila i huvudet, men de hittade fan inget kontrakt. Sen så åkte vi till Danmark och spelade in platta för egna pengar. Sen så åkte vi upp till Stockholm till Amy, eller Fritunna som det heter då. Och fick sålt den mastern och fick en 50-50-deal som var helt fantastiskt bra på den tiden. Den hade inte med Bert 50-50. Nej. Men det hör han tagit nu i efterhand, för du har pratat med honom sen dess. Det vet jag. Jag vet inte om han har, annars hör han storyn här. Men det är preskriverat nu. Ja. Men ni gick in rent fysiskt, norpa kontraktet. Först skruvade av gångjärnen på en dörr. Ja. Jag vill skruva tillbaka nu. Men det var det enda sättet man kunde komma runt den gummen nu. Ja. Och det kontraktet var ju inte, det var ju inte aktuellt. Nej. Men du, och nu är det framförallt inte aktuellt. Ja. Men du, från Bert Karlsson, och nu är det så här, vi har ju även Panda da Panda. Och äntligen är det så att ni har spelat in Öppna landskap på skånska. Ja. Med två trevliga Ystad-pågar, kan man nästan kalla också. Och det känns ju oerhört bra att den spelas in på skånska. Det känns oerhört bra att ni ska göra lite världspremiär. Jag ska gå in där. Jag tycker du kan göra det där. Ja. För att, vad tycker du? Vi ska öppna landskap och sjungas på skånska. Visst, Ulf Lundells lite halssupna rödvinsstämma. Men det är ju något visst. Det är högt upp på Tony Torso. Höra Danne Strohed, Panda da Panda. Det här är ju något du har inte hört det, vad det fick jag reda på idag. Jag har varit ute några dagar. Mm. Men, gott folk, nu är det så här. Vi tackar för en fantastisk kväll. Vi kommer att ses här igen från Kvällsöppet. Och nu ska det alltså bli världspremiär för live. För Panda da Panda, Danne Stråhed. Och vi trivs bäst i öppna landskap. Det heter kanske bara öppna landskap nu. Ju så. Mer jag tänker efter. Tack för oss. Vi ses snart igen. Kalin, stort tack för det här. Nu ska vi mycket fortsätta nattsudd. Du ska vara på väg att ta vattnet där. Sen hörde du jag sa nattsudd. Och då blev det lite nervös. Jag har nattsuddar på vattnet. Tack för oss. Nu blir det öppna landskap. Hej! Jag trivs bäst i öppna landskap, när havet vill jag bo. Några månader om året, så att själen kan få ro.
Jag trivs bäst i öppna landskap, där vindarna får fart, där lärkorna slår högt i skyn och sjunger underbart. Där bränner jag mitt brännvin själv och kryddar med johannesört och dricker det med välbehag till sill och hembakvört. Jag trivs bäst i öppna landskap, nära havet vill jag bo. Fred och frihet för både kropp och själ. Ingen kommer i min närhet som stänger in och skär. Jag trivs bäst när dagen bräcker, när fälten fylls av ljus, när topen går på avstånd, när det är långt till närmsta hus. Men ändå trivs bäst när havet svallar och måsarna ger skri, när stranden fylls med snäckskal med havsmusik uti, när det klara och det enkla får råda som det vill, när jag är jag och nej är nej och tvivel tiger still. Av löv och lägger den runt närmsta sten, där hon har ristats för vår skull någon gång för länge sen. Jag trivs bäst när havet svallar och måsarna ger skri, nära havet vill jag bo. Ja, en applåd. Hade inte suttit rent fel alltså.